Sovjeten eller efter den? Ja, förbi det. Se vad vi kan göra. Kommer det filmen från Janken har jag också? Ja, det var tänkt då. Jag ska testa, det är helt ny den här. Ja. Testa den. Det ligger också i mycket kärnor. Ja, jag tror det. Vi kör ju på krossdävlingarna. Ja. Det hörs rätt bra. Det är Andy Schleck som är framför. Ja. Oj, vad det knakar. Benedikt.